Ja, ska vi försöka landa på den? Är det en bil? Ja, det är en bil. Gör det. Ett. Vänta, jag ska försöka hoppa upp på den här, så. Okej, jag ska också. Wow. Oh, shit, vad... Woo! Det här är högt. Ja, det här är högt. Ska vi hoppa? Ja. Ett, två, tre. Wow! Inga problem. Ja, oh nej, jag är nej, båda de. Två och tre. Hej! Nej! Ett, två, tre. Hej! Två! Nej, vad nära! Jag var precis framför den. Var det där? Yes! Woo! Jag rör mig åt vänster hela tiden. Jag har buggat sönder. Vad hände med dig? Du försvann! Vart är du någonstans? Var är du någonstans? Är du under marken? Du bara hoppar runt och så... Kuka på mig. Va, du försvann igen. Jaha, du... Det är för att jag är i dig. Tutut. Oj, vad det säger. Vad står det? För mig. Nej. Oh, bra kämpat. Du var försöka. Det där såg inte bra ut. Jag öppnar upp åt dig. Eller? Ska inte du också gå upp där? Titta nej. Bakom dig. Här är en kropp. Är du där? Du är där under. Nej, titta bakom mig. Ah, fuck. Vad jag blev rädd. Oh, shit. Jag hörde ett stort monster och så precis när jag hörde det, då ser jag dig. What? Det där var inte bra! Vad gör du? Hej. Jag skulle krypa ut och då kom han och slog mig. Titta! Jag tänkte också göra såhär. Vad nära. Jag får förlora det här.